Hej! Välkomna till Meet the Locals. Idag är vi vid vackra Bohuslänskusten och vi ska till ön Lyr. Det ligger ungefär 80 kilometer norr om Göteborg och här möter oss familjen Darcy. De kommer visa oss deras trädgård som ligger precis vid kusten och så ska vi ta en kustpromenad. Men häng på innan färjan går! Tror hon hittar hit? Kanske. Hallå! Hej! Hej! Välkommen! Tack så jättemycket! Vilket ställe! Ja. Paradis! Jajamän! Hej! Välkommen in! Ja, gärna. Där. Ja, får vi se. 3 generationer Darcys. Vad Precis! Ett fantastiskt. helt gäng! Vad härligt. Och ha en riktig trädgårdsfamilj. Ja. Jajamän! Ja. Alla gör något, alla är bra på något. Så är det. Fantastiskt. Men vad ska vi titta på och hitta på idag då? Ja, jag tänkte att vi kunde kanske äta lite estnisk kvargkaka först. Och sen kan vi gå och titta i trädgården. Det låter som en ypperlig start. Då gör vi det. Har du varit hjälpt till? Ja. Vi tyckte det var en rolig idé helt enkelt att träffa andra människor i sin hemmiljö och visa liksom, kanske inspirera folk när det gäller trädgårdsbiten då. Vad man kan göra med små medel. Jag tycker det är spännande att träffa andra människor. Man kanske delar ett intresse. Men så när man pratar vidare så kanske det finns fler intressen som man delar. Och då är det en bra infallsvinkel att ha en trädgård. Som inte kanske bara för att visa upp utan just för att inspirera andra och jobba med små medel här. Så. Det här är ju intressant. Vad är det här? Det är min morfars tavla. Han kom från Estland och han kom hit precis i slutet på kriget. Så det är faktiskt anledningen till att jag är här idag. Det är att han rodde till Sverige från Estland. Ja, det är otroligt. Men var han var alltså en känd konstnär i Estland? Ja, det var han. Men sen när han kom till Sverige så var han ju helt okänd. Så han jobbade med att illustrera på Göteborgs stadsmuseum. Och så till slut så fick han ihop pengar och så kunde han köpa stället där nere. Och sen så kom mina föräldrar efter och köpte stället här uppe. Vilken fin historia. Mm. Hur ser en dag ut med er? Ja, alltså det är lite beroende på vädret. Så får man se vad man kan hitta på. Man kan sätta sig här i våran trädgård och fika och skulle vädret vara dåligt så kan man helt enkelt sitta inomhus. Och sen så kan man ta en promenad i omgivningarna. Man kan gå ner till havet. Man kan gå upp på berget som är relativt nära här. Och det är en fin utsikt. Och sen ska man titta på trädgården då som vi har. Och den är ganska intressant och fint. Här är ju mispel. Kallas för apröv på danska. Ja, för de här frukterna de ser ut som en babianrumpa. Men, och de ska ju sitta på ända in till november, det är först då man tar in dem. Man kan säga att vi har 2 huvudhobbys. Båda är intresserade av båtar. Stickning är Majs grej, men jag tycker det är roligt att se vad hon gör och skapar. Mycket stickning. Mycket stickning är det.
Det är både handstickning och maskinstickning och allt elektroniska möjligt. stickmaskiner är det vi snackar om. Ja, precis. Och egen design och allt möjligt. Vilka passar det här för? Det passar folk som är intresserade av att vara ute i naturen, uppleva ett kulturlandskap som den här lilla ön Lyr består utav. Och sen naturligtvis om man vill titta på en liten speciell trädgård med många rariteter. Men framförallt så är det ju för att uppleva det här landskapet som man kommer dit. Ja, nu är vi ganska högt uppe då. Och här svepte ju havet in för ungefär 7000 år sedan. Och upp här i en sandbank då. Så här var det en väldigt skyddad hamn på stenåldern. Jag vet inte om de hade nytta av det. Men det var ju säkert så att det bodde folk längs stranden och samlade ostron och musslor och fiskade och sådär. Welcome to visit us here on Lyr Island. Jag är lite gladare. Okej. Ja, det är det. Welcome to visit us on Lyr Island. Så att, Hej då, tack för en fantastisk dag. Ni är så välkomnande, det har varit jättetrevligt. Tack, jag hoppas det kommer folk hit, tittar på vår trädgård och umgås lite med oss så vi får lära känna någon annan också. Tack. Det kommer det säkert göra. Sköt om er. Ja, detsamma. Hej då. Hej. Hej då. Hej då. Hej. Vilken underbar dag jag har haft här tillsammans med Darcy-familjen här på Lyrön. Vilken unik möjlighet att få spendera en hel dag med folk som bor på ön. Jag tycker du också ska åka till Lyrön och hälsa på. Ha det bra. Hej då.